har vi en superfet aktiv högtalare med dubbla digitala inbyggda slutsteg. Processorstyrning, flygfästen, två ordentliga mixerdelar inbyggda med balanserade utgångar. Så att varje kanal har en egen utgång. Och sen EQ på varje kanal och både XLR och tele in. En väldigt, väldigt stark nätdel sitter bakom den här plattan. Den är på 1200 watt peak, 300 watt RMS. Och det är flygfästen upp till. Och det är såna här hänggrejer också som man kan säkra upp med. Det finns stativfäster på den också naturligtvis. Och den är typ okrossbar. Det är enormt stark konstruktion. Det är dubbla digitala slutsteg och en stor fet titandiskant driver där bakom. Stora feta basreflexöppningar. 12-tumselement med 65 mm talspolare. 44 mm titanelement här. Det är rejäla grejer och den här heter då 178.160 och finns på www.billebro.se. Jag visar lite på kartongen här vad det är för någonting. 127 decibel spelare. Perfekt ljudkvalitet, helt fantastisk ljudkvalitet. www.billebro.se.